OBS. Kräver det mycket av datorn eller är det när man streamar det kräver? Det är när du streamar. Men då, alltså inte ens då kräver det jättemycket. Det är mer, alltså, det är mer internet då. Men varför har brorsan en separat dator som streamar hans main dator? Bättre performance. Ja, men alltså det är ju typ det, alltså. Det tar ju på din processor att streama. Multitask. Och eftersom han spelar WoW på hög nivå så vill inte han lagga. Nej, han vill inte att han vill att streamen ska kunna streama i full kvalitet. Ja, och alltså kör han då en streamingdator istället, då påverkar det varken prestanda eller någonting sånt, plus att du har den där bra kvaliteten hela tiden. Sen är det inte alltså ett måste att ha det så. Nej, verkligen inte. Man får sitta på bärbara datorer och streamar. Nu får det komma någon där, ja. Alltså. Folk gör ju ingenting annat än att spåna vanligtvis. Nej, det är lite det jag känner. Varje gång vi ska göra någonting, då dör spånsen och inkbläss och allting. Men så fort vi slutar, då ska det vara 40 pers som hantar carnivores och 900 alltså, stycken som ska köpa inkbläss. Alltså vi kan inte gå ifrån förrän någon har kommit ner, så enkelt är det. Jag vägrar. Nej, jag går inte. Jag manerar. Jag kommer ju inte härifrån. Jävla idiot, hoppar du ner? Jag trodde att det var någon jävla skärteryttare som var här och grejer. Och det kommer någon! 123 MS! Okej. Okay. Oh, jag springer till PZ fort, fan. Oh. Vilken... Oh, han dog! Dog han? Nej. Han är död! Bless nu då. Lumbering Carnivore! Men Lera, du kan ju nästan inte gå för det var dåligt taget. Jag går inte, men bra. Om vi fångar så sticker jag härifrån. Hallå? Inkbläs fort. Ja, gå inkblässen. Vi har en 123 MS död. Vi får bara göra en ny trap sen. Ja då. Varför tar du så lång tid för tid med att starta? Det är lite tråkigt där ändå, som att det är jag som rekordar. Så jag vill gärna vara inkblässen när han dör. Jag springer snabbt. Vem är det som står här då? Jag. Red mode. Gå inte in i mig nu. Hade ni namnet på honom då? Nej. Jag skriver det i TS. Han heter Kurosaur, så Exiva Kuro. Han är alltså high level north, så han är i Thais DP. Är det Estela eller? Det är jag alltså. Varför målade du? Är det Estela? Ja. Estela. Varför målade du? För att du kom in, en fucking idiot. Oj. Du ska säga till dig när du kommer in. Oj. Den attityden uppskattar jag inte! Robin, var snäll. Han är i DP fortfarande. Jag bara står XI på honom. Det är en jävla Magwell här för fan. Gå inte in i den. Ja. Jag kan gå in i hur mycket jag vill. Kolla här. Robin. Vi är med samma guild. Nu kommer jag. Bra. De kan väl stå utanför? Men jag står i huset. Isoklät. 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 Kommer du inte ihåg vad heter Isohat från Verlana eller? Han spelar ju här. Vi får triggera han när jag gjorde den här gubben. Men du kör med red mode eller? Nej. Då kan du springa rakt igenom dig. Jag tar ju skall på hans fort han kommer in, för han kommer ju inte springa inåt om han kommer. Ställ där du då. Oh, alltså jag skulle inte förvåna om man inte har inkblässen. Vi kan ju döda honom på vägen till andra blässen liksom. Ja. Oj, oh, shit, det var tur jag kollade. Jag måste byta char. Jag kan inte döda på tennis, då får jag ärras. Han är norr. Robin! Ja, men vi måste ju släppa in ifall han mapklickar, måste han kunna komma in. Nej, men om du inte stod här på skärmen när han var här så spelar ingen roll. Han kommer nu! Nu! Är ni beredda? Ja. Har ni han? Nej, han är inte här än. Ja, okay, han springer blessings. Thais alltså? Ja, han är springer Thais blessen. Fitta, jag måste gå och reloga den här gubben. Jag breakar den här trappen nu. Men spring inte efter honom, vi tar han på vägen in i stan igen. Ja, vi står... vi tar han med Northgate. Nej, vi tar han vid Southgate. Jag menar South. Vi skulle ha stått så vi kan... Fan. Jag kommer förr under. Vi är målaren här så han bara kan springa in vänster.
Ja, vid bron, ja. Ställ er här bredvid. Linea bredvid. Men kolla, gå upp bredvid mig, för ni kan måla på bron då. Ja, men då kan han springa höger, det är det jag menar. Det spelar ingen roll om han springer vänster här, det tjänar vi ju bara på. Baus. Jo, han, fast han är du, måste vara en du måste vara en jag snubbe springer, till. Jag springer så fort som jag kan. Men jag är här alltså. High level to the south. Ja, men han är ju vid ledsen. Jag är 100% att han kommer komma tillbaka över Westgate tillbaka. Han blir exiva ju hela tiden. Ja, han är i south nu så. Jag fick bara 11% på den här 500 graden. Kör vi red mode? Jag står med red mode redo nu. Tryck i röd mode. Ja. Jag skjuter rakt. Vem tar högra gången på trappan då? Han får ju gå in vid trappan. Ja, men fällan, akta på det då. Någon måste ta där. Ja, men står du där inne då så tar jag en mål spotten south här. Så vem tar... Alltså om han går in. En mål Vajelen när han kommer. Gå inte in i oss, för då får vi skall. Ja, det ligger en vajel där nere. Hoppas du kan måla där, annars kommer jag att bli fel. Jag är målar på vajelen då, eller? Nej. Jag tar längst vänster, det är lugnt. Okej. Okay. Men du är ju stärkad i honom, kan du det då? Ja, det kan. Ja, med en mål kan du kasta. Han är south nu, var beredda. South east. Alltså, vem? Vem fan missa? Okej, okay, bara tryck honom. Jag får inte skall på honom. Vad ska jag göra? Vi är 5 stycken mages. Ue. Nej, det är retards. Ja. Backpack. Räck inte någonting nu. Slit ingenting. Låt alla titta. Okej, det var inget värt direkt. Det var roligt. Men det var kul att döda. Vilken jävla beg. Sug min rädd.